Det har skett en grov misshandel i Hallstahammar där 4 personer är förda till sjukhus. Det var tidigt i morse som polisen fick in ett larm om en skadad person utanför en lägenhet på Fasanvägen i Hallstahammar. Och i samband med att man fann mannen lokaliserade man även en lägenhet där fler personer befann sig som också var skadade. Dessa har nu förts till sjukhus med olika skador, dock ej livshotande. Polisen har spärrat av området och en teknisk undersökning har inletts. Man har också genomfört dörrknackning och hoppas kunna få en klarare bild över vad som har hänt. Man har inlett förhör med de skadade på sjukhuset och polisen har vissa indikationer på att det har varit livat under natten. Men vad som har hänt är ännu inte helt klart. Ingen misstänkt gärningsman har gripits och fallet klassas som grov misshandel. Detta enligt Jimmy Lindvall på Länskommunikationscentralen. På lördag är det männens tur att inta badet här i Köping. Det är för 5:e gången som denna mansdag ordnas med allehanda aktiviteter. Vi går mycket på önskemål från männen själva, vad de önskar sig. Så vi tycker det är jättekul att försöka uppfylla deras önskningar. Jag hoppas att de ska få en underbar dag och ha jättekul och få prova på så mycket aktiviteter som möjligt. Mansdagen brukar vara välbesökt. Runt 30 män har varit på badet tidigare år och bastat turkisk bastu, badat, fått spabehandlingar eller testat olika träningsformer. Och det kan de även göra i år. Utöver det kan man testa dykning med tuber, dansa Zumba fitness med en manlig instruktör, gymma och testa japansk kampsport med Köping Martial Arts. Oj, hur känns det här? Oh, det känns jättebra. Vad är det vi fick se för någonting? Han har inte betalat sina skulder, det var därför. Det här var jujutsu. Vad du gjort? En kataform då, så det här var just en teknik ni fick se av många. Du är väldigt andfådd. Ja, alltså det blir så hög intensitet exakt när det liksom exploderar, va? Men nu börjar jag gå ner igen. Men det ser väldigt svårt ut. Jo, man måste träna mycket, va. Men det är bra gymnastik, man rör hela kroppen och det är bra träning, fysiken och så vidare, va. Det gör ju dock lite ont så här när man kör, va? Men det blir man van vid till slut. Kommer de få göra såna här svåra grejer eller förenklar ni det? Vi kommer ju förenkla allting och göra det från väldigt grunden, kion som det heter, grundtekniker, va. Och vi kommer ju visa dem lite grejer från våran kata som vi gör normalt. Och sen kommer vi då bryta upp alla tekniker i olika delar så vi gör dem från början. Så alla kan vara med. Vi såg ju lite här när ni höll på och då slog ni på benen och i golvet och så. Vad betyder de klapparna? A tap out, det betyder att man ger sig, kan man i stort sett säga. Eller det är det som heter submission också. Det använder man när nu är det nog. Nu måste den andra omedelbart släppa. Det är en slags säkerhetsspärr. Vad hoppas ni att de ska få med sig härifrån? Ja, att de får en insyn på vad vi gör för nå och liksom japanska traditionen av det här jujutsu som det grunden heter, va. Att de får mer insyn på allting och att det är inte bara att hoppa på och bryta och grejer. Det finns tekniker med också, för det är i stort sett bara tekniker alltså. Är det här typiskt manligt? Absolut inte. Alla kan hålla på med det, va. Dock är det från japanska systemet är det ju männligt från början, va. Men det var lika mycket geisha, alltså kvinnorna håller också på med det här. Fast på en annan nivå kan man säga, va. Men på lördag är det för männen? Det är för männen på lördag. Men det här med att ha en dag bara för män, är inte de här annars också? Jo, de är här annars också. Och vi har även öppet för allmänheten den här dagen. Så vi kommer att fylla vår turkiska avdelning, relaxen, med män. Och så att vi kommer att ha blandat den här dagen. Idag presenterade Statistiska centralbyrån befolkningssiffrorna för Sverige och vårt område. Där man kunde se att kommunerna ökat i befolkning under 2013. Köping hade en ökning på 383 personer. Arboga hade en folkökning på 140 personer. Kungsör 145. Och Hallstahammar hade en ökning på 178 personer.
Till största delen beror detta på en ökad invandring, både av utrikesfödda men också återinflyttade svenskar som står för 18% av den totala invandringen till Sverige. Diabetesvården i länet ska bli bättre. Nu kommer landstinget satsa på kompetensutveckling hos de hundratal anställda som möter runt 10 000 patienter i länet, och då framförallt med diabetes typ 2. Om man har en bättre förebyggande vård minskar onödiga sjukhusbesök och framförallt fotamputationer. Mer tid för patienterna är ett utav målen, och med bättre koll på patienterna och att följa de riktlinjer som finns ska diabetesvården förbättras.